sitter de och pratar där och kommer fram till, ja men jag tycker det är bra att de som går till stranden gör det, de som vill göra healing gör det, men de andra sakerna, de får inte göra en annan dag. Och då är de klara. Och då går vi tillbaka till den här gruppen. Och då har jag sagt liksom, okej, jag vill gå och demonstrera, men det blev nedröstat. Antingen gör den här, den är oberoende, så den här gruppen bara, men det är skit vad ni vill. Vi drar och demonstrerar i alla fall. Så då går de ändå dit. Men de andra säger, okej, men vi struntar i den där healing-sessionen, utan vi går till stranden istället. Vi följer med dem. Så går alla med dit. Och då är mötet slut och de går iväg. Och det är samma sak ifall du har mer folk. Principen blir densamma. Ja, det är det jag tänker. Det blir mer komplicerat om det är mer folk. Nej, det blir inte det. Efter det här andra mötet, låt säga att vi har 6 cirklar här. Med 36 var. De sitter där. De kommer fram till sina saker. En från varje grupp går samman och sätter sig i den här cirkeln. Alla cirklar splittras. Det blir en ny cirkel här. De sitter här. De 6 personerna från alla klusterna. Runt om sitter de som vill sitta där. Men troligen de från deras representantgrupper. Så att alla representanter sitter i den här cirkeln. De kommer hit. Och så pratar representanternas representant. Och de andra representanterna sitter här och lyssnar. Och de kommer fram till någonting efter 10 minuter. Och nu helt plötsligt har du samma situation som innan. Nu vet inte nödvändigtvis alla, för de flesta kanske har gått härifrån. Men alla representanter och alla representanters representanter vet om det. Så att den informationen, alla kommer kunna komma till dem och fråga vad sa de på mötet. Då frågar de sin representant och bara, ja men jag vet precis vad de kom fram till, det här och det här. Det finns inte den möjligheten, tror jag. Nej, det går inte att göra. De blir bara diskvalificerade. Om de skulle vilja mörda alla, säger man. Men de säger inte det. De säger att det är den bästa där. Men det går inte. Då... Den grupp som har utsett dem som representant går knappt här. Nej, men de måste ju till och med... De är ansvariga för den gruppen de har utsett dem. Och idén att ge gift till folk måste komma nerifrån i det här fallet. Det är ifall alla grupper säger, jag tycker det verkar jättebra att initiera gift. Ja, och alla grupper bara, vi vill ha gift allihopa. Så bara går den här, det går inte. Det är omöjligt. Botemedel för att ändra problemen eller förgiftningen. Och det har vi redan tyckt att det här är så. Okej.
förbjuda är ju inte demokratiskt. Ja, precis. Det är det som är problemet med den här demokratin. Jag tror att de flesta här vill ha demokrati. Ja, och det är det som mördar människor. Men det är ju, demokratin idag är ju den här gruppsykosdemokratin. Det är några få på toppen som ger propaganda till alla så att de väljer det dåliga valet. Ja. Men det går inte i det här systemet. Du kan bara propagera inom din grupp om sex. Ja. Men berätta, Mikael, hur du ska stoppa injektion nu. För det är bara några, så många människor som... Det står ju bak i manifestet. Jo, men det är bara manifestet. Det är ingen stadgar. Och ingen regeringsförklaring. Du har ingen lagarna. Det har det, visst. Om tillräckligt många människor tror på det så har det makt. Därför att makt utgår från förtroende för alla människor. Ja. Jo, men vi har inte den. Men jag kan säga hur... Jag förstår din poäng, men, och jag vet var du kommer ifrån. Men som jag ser det, jag vill bara gå tillbaka till vad du sa. Avtal i A och O. Det handlar om avtal. Och i våra grupper så gör vi avtal med att det är en som representerar oss. Så de har ett avtal, så de har ett förtroende. Alla pengar skapas av avtal i sin grupp. Avtal är en av grundgrejerna i common law. Man har, eller som jag säger, tre grundsaker. Det är så här grundregler. Man skadar ingen annan. Den här. Den här mitten. Det är att man ljuger inte. Det betyder att man håller sina kontrakt. Det betyder att man håller kontrakt. Och den sista var att man tar inte sönder eller förstör eller snor någons egendom. Det är de tre grund, enligt mig, grunderna i naturlig lag, och det är det också som blir grunden i common law. Och naturlag. Ja. Det är två olika. Jag förstår. Men jag säger common law tills jag lär mig naturlag, men jag kommer byta till det ordet så fort jag får in det i mitt vokabulär. Men det är det jag menar att med men vår... Men jag vet inte att du säger att du vill ha demokrati, men du får inte tala annars. Det är ju inte så att du inte ens lägga ved på det här för att inte frysa. Du får spela pengar. För du får göra det så lägga den där el och det är eldlag. Ja, men vi måste lyssna på cirkeln. Men vem har förbjudit eldlagret? Ni lyssnar på hela auktoritet som inte lagligt. Men det är ju jag som är auktoriteten i det här sammanhanget. Och det är därför jag sa vad bestämde du eldet. Men du är ändå... Nej, det är inte demokratiskt det här. Nej. Och hur går det inte? Jag fattar inte. Och vi ska frysa. Och vi får inte lägga det. Och du lyssnar på Folkhälsomyndigheten som är total tyranni. Övertagning av femmarna. Och vi får inte lägga det. Ursäkta, jag har med att kan man inte bara sätta sig med här? Nej, men typ... Det finns det. Det finns det. Du svarar inte på min. Men jag tänker med min auktoritet som jag har tagit genom att skapa den här cirkeln, så skulle jag säga en annan sak, det är ett svar på en annan sak. Vad är jurisdiktion? Vem har makten överhuvudtaget? Och jag vill säga så att makten har den som har störst, vad ska man säga, den har störst våldkapital. Helt enkelt, kan man säga. Den som har störst våldskapital är den som sätter lagen. För man kan säga så här, naturrättslagen eller någonting, eller vad det heter. Det är lagen. Många säger så här, common law, det är det som är den riktiga lagen och därför borde den gälla. Så är det inte. Lagen är satt av den som har våldskapital. Kommer, även om vi har demokrati här, så säger man, okej, våran statschef, han har makten.
Men kommer Harley Davidson här, så är det Harley Davidson som sätter lagen. Det är de som är makten. Så att det är den som har lagen stöds av kanoner. Det är en sån här grundsak i lag. Om man läser liksom de här maximerna, vad lag kommer från. Det är kanonerna som stöder lagen. Så hur kan vi ha det där våldskapitalet på vår sida? Det betyder alltså att ha en så stor del av folket att vi kan stödja den lagen som vi bestämmer. Så för att vi ska kunna göra en common law, så måste vi ha en massa folk som stödjer det och implementerar det. För det blir ju det som är rättsväsendet. Så att man kan ta en liten grupp och säga, men nu har vi bestämt att vi är urfolk och vi ska bestämma över alla. Då säger de bara, men jag skiter väl vad du är eller vad du kallar dig. För jag lyssnar på min ledare. Så det är inte förrän vi har skapat en så stor organisation, precis som du vill. Du vill ha en stor organisation som stöder någon person. Vi gör samma sak. Eller det jag vill göra, det är just det. Men den organisationen måste skapas på ett sätt att folk accepterar den. Och ingen kommer acceptera. Jag kan ju säga att jag ska vara Sveriges urkung. Jättebra, jag tycker jag har jättebra idéer. Jag tycker jättebra. Jag kanske får stöd av några här. Låt oss säga att några här i cirkeln, någon tycker att jag ska bli diktator för Sverige. Jättebra. Men jag kommer inte kunna övertyga någon annan, för de kommer tycka att det låter helt galet, tror jag. Så att jag kan bara använda min position och försöka få alla att hitta ett nytt system. Och det systemet kan ta fram den riktiga personen som sen kan ha mandat att göra olika saker. Så att vi måste skapa det folkliga stödet. Och som jag ser det, är det bara via. Men det här är inte demokrati överhuvudtaget, det jag håller på med. Det här, men det är inte det jag pratar om, det här fraktala systemet är inte demokratiskt. Men du behöver lösa ett elakt nu. Du måste skapa det. Ja, och jag tror det här är snabbaste sätt som finns. Och man kan ju drömma om att alla kommer stödja mig och jag kan bestämma imorgon eller någon annan här. Men det kommer nog inte ske. Har du något att berätta? Ja, det har jag. Du får berätta hur mycket du vill nu om dina alternativ. Ifall du vill. Det är inget alternativ. Det är sedvanligt. Och vi har jobbat med den här. Får jag prata nu? Du får prata mycket väl. Så vi har. Alltså jag upptäckte. Jag jobbade i folkkampanjen med kärnkraft och kärnvapen. Det var 2007 tror jag. Och jag upptäckte att alla människor som jobbade, som var där, var från politiska partier och från Kanada och Colombia. Det var inte många människor som fick hand om medborgararbete kommer. Alla betalar till folkkampanjen för kärnkraft och kärnvapen. Men där sitter bara någon rötna ägg och bestämmer vad som ska göra. Och då etablerade vi eget förening. Och jag har varit med i de här föreningarna och cirklarna. Och det blir inte några bra lösningar. Och det blir alltid bra. Och nu har det blivit så fel att mänskligheten kan steriliseras. Men genom avtalen som vi pratade om, så vi behövde en sån där rask lösning. Bara stoppa det här maffian som vi har fått. Och det kan man göra genom att helt enkelt verkställa de beslut som vi har tagit i gudalandets världsregering. Och de beslut kan översättas till vilka nationers språk som helst. Och man kan skapa som dominoeffekt, ordning och fred och inga gifter och bra finansiellt system. Och fraktaler kan man
men samma problematik kan lösas med bra avtal på plats. Ifall varje medborgare har sina avtal, så har det inte. För det är redan vid passets godkännande, när du får passet så får du alla avtal. Och allt står där, du får resurser från statskistan, från marken, från alla statsbolag, intäkter och intäkter. För det borde vi ha. De har stulit allt. Och vi pratar då om en liten piratmaffia. Det är en jätteliten maffia. David Ike säger att de går alla i ett rum egentligen. Men vad var din lösning? Så lösningen är bara att vi har hållit domstolen. Vi har redan gett er. Leif är Sveriges urfolkskung, Leif Emilsson, Leif av Judenlandet. Han har tagit på sig ansvaret att skapa kärleksordning här. Han har, och ifall man knyter avtal med honom och människor tar på sig lokala städer och säger ja, jag ska fixa den här kärleksordningen i min stad. Och sen går det till fraktaler, allt. Vi kan skapa kärleksordning på några månader. Men man måste bara ta ämbeten i den här livs. Och knyta avtal med livs. Och ta avtal skriva avtal med honom. För monarkin, därför den är utan form av statsordning, därför att personlig ansvar gäller. Den här monarken ska ha personligt ansvar. Och vi har faktiskt skuld i att vi har inte kollat våra, till exempel Bernabo. Vi har inte sett dem, är förmodligen skickade, initierade för länge sedan. Vi har inte gått och kollat hur de mår och hur de har det. Och jag tror inte att de kan säga ett pip till den här piratmaffian som har stulit alla banker och alla. För det här handlar inte om att jag vill ha Leif eller jag vill göra det där jättestunga jobbet som jag har gjort utan någon ersättning alls. Men det är en snabb lösning. Och vi har checkar för att verkställa. Vi har skapat checkar. Det går det som att det skulle vara nästan någon slags revolution eller någonting. Och att det, alltså det är en möjlighet som skulle kunna vara nödvändig liksom om det här med vaccinationstvång jag förstår hur du tänker. Jag tänker också att den här aktien har stigit på en sak och min. Alltså vi har ju oss i den tiden att vara bekväma. Att låta andra åka på sin omgång. Att tala om mycket som människor med oss. Utan bara liksom det här med politiskt Sverige. Att även den här ideologin som är tog så blir det som en diplomatisk religion. Och sen så bara för att vi har tyckt att vi har till den här ideologin. Så tog på dem som tyckte det. Så det som vi har gjort är att just nu, vi har inte pratat om att det är Pope Francis som är världssystemet och alla människor som de har betalat ägare. Vi vet om det. Har ni kunskap om jesuiterna? Jag känner till visst gärna jesuiterna med massa inspiration. Jag vet inte om de är i kontakt med Indien och Afrika. Ja, det är klart. Det är en militär organisation till frimurarna. Det viktigaste är att de har nu digitala teknokrati. Vi är alla i det. Vilka företag som helst. De kommer inte få poäng från Visa kort och Mastercard ifall de inte gör så. Jag ville ställa samma fråga som den här killen i Bremen ställde till Mikael. Hur funkar det? Han förstod inte. Jag förstår inte på samma sätt. Själva lösningsdelen. Du pratar om avtal, pass och Leif. Jag känner inte Leif. Jag vet inte. Jag kan till exempel visa att det är mitt ID-kort.
säger det liksom att det går snabbt. Därför att det är en kärleksdiktatur. Därför att monarken Leif, han förbjuder att människor behandlas orättvist. Och måste, varje människa måste behandlas kärleksfullt. Och med alla mänskliga rättigheter, alla urfolksrättigheter, alla medborgarrättigheter. Plus det tillkommer gudaländernas rättigheter, 14 olika. Så du får allt. Jag har aldrig hört om det. Nej, precis. Det är därför de gömmer oss. Vad händer om Leif korrumperar av makten? Det går, vi måste kolla det. Vi måste kolla. Men en människa kan vi kolla. Vi kan kolla en människa om han är korrupt eller inte. Och, men vi klarar inte av att kolla och hela jävla demokratiprocessen. Nej, jag tänker att det kan bli men det är därför, fel. Och att det är rätt att vi har haft det finns många tider. Och att vi ställer oss rätt. Allt som har varit ansvarig inför sitt folk så har det blivit allt mer och mer med det här av Guds nåde att en själv envåldig monark som får göra precis vad han vill. Men det är inte så och sen har det blivit att men det står adeln och bönderna inte vad han vill, men det ska vara det avtalet att alla har blivit bra. Okej. Han måste verkställa de här avtalen. Jo, jag förstår det, men sen är det frågan om hur man ska ordna det här i praktiken. Det är en sak att i praktiken, vi behöver nu människor som tar ämbeten i hans regering. Så det är det vi har utbyggt. Vi behöver människor som ansöker att ta ämbeten och ta varje departement tillbaka från piraterna. En man, en kvinna till varje departement. En man, en kvinna till varje myndighet. Och sen dessutom behöver vi världsregering också, för det här kan inte lösas bara i Sverige. Det här måste lösas så att alla länder kan. Jag förstår hur du tänker, men jag tror att det är väldigt farligt om det är allt för centraliserat. Att risken är för stor. Jag tror att mera ansträngningar på olika håll runt om i världen är en bättre eller säkrare väg att gå. Men det är ju inte det. För därför att vi är snart helt steriliserade, mänskligheten. Och det är genom att och alla länder har varit demokratiska. Så det, man måste faktiskt... Men precis, men du kan inte införa de förändringsskifte utan någon ändring på systemet. Och det är precis som jag föreslår, systemändring. Vi behöver systemändring. Och det som... kan fort skapas det genom de här checkarna som vi för vi behöver finanssystemändring också. Och vi föreslår att det görs genom urfolks monetära systemet med som är World Indigenous Runes heter det. Du kan låta den gå runt. Det är ett trämynt. Okej, jag kan titta på det. Jag ska inte stanna så jättelänge till just här för jag ska se om det finns lite praktiska sysslor som jag kan hjälpa till med. Speciellt som jag inte hade ekonomi för att ställa upp så mycket på det sättet. Jag har lite vattensysslor att pyssla med. Så det finns 6 checkar. Ja, jag ska prata med dig. Så här ser de ut. Man fyller dem varje månad och lämnar till kommunchefen, ekonomichefen. Var det någon som ville sitta på det här? Annars lämnar jag tillbaka det. Ja, du kan sitta. Ja. Nej. Jag tittar på det. Ja. Om du vill. Är det här någon som ska ersätta dagen? Det är ett förslag från sitta och flera. Det är inte ett förslag. Det är redan lag. Okay. Det är urfolksregeringens okay. Monetära systemet. Okej, jag tolkar det som ett förslag i detta sammanhang. Och antingen verkställer ni det eller inte. Men det består av 25 runor. Och ni kan hitta skandinaviska runor. Det finns 25 olika. Vilka?
Det finns 25 olika runor. Så vilket nummer har du på den? 2 eller? 2, ja. Ja. Så det är 20 spänn ungefär. Det här. Men det här runan 24 och 25, det är 240 spänn eller 250 spänn. Så det kan bli rätt mycket. Och så kan man kasta dem också, de där runorna. Var kommer de ifrån? Det är gamla skandinaviska runor. Jaha. Som fanns, och här finns det ett nummer. Bokföringsnummer. Varje runa måste bokföras. Men checkarna ska jag visa till er. Så de finns på webbsidan. Och man kan printa ut dem. Och på en A4 får man 4 checkar. Men vad det är Leif, du pratar om, förlåt, jag är jättedåligt insatt. Nej, absolut. Men det viktigaste är att vi har etablerat en världsbank för att återta allt från Bill Gates och maffian. Ja. Och det här är ju då värdepapper. Och här finns det, som du ser, 14 olika former av vad ni behöver. Varje människa behöver faktiskt massa saker. Och det har ni rätt, för ni är mänsklighetens värdefullaste. Och här fyller man då varje månad vad du har tänkt sig att använda av världens resurser. Och för det finns det olika checkar. Här är det, ser du, 3-4. Så här ser du 3-4, ja. Men det finns 6 olika checkar för att fylla alla behov. Och sen ska kommunchefen i ekonomi och social 2 ska teckna den här checken och konvertera det som du har fyllt. Och urfolkstinget har beslutat att du ska ha och registrera till sin bokföring. Ska kommunen göra det? Och sen bär du den här checken till kommunen och de ska konvertera till din konto, för de påtvingar dig att använda deras finanssystem. Men du har ju aldrig gått på det. Nej. Så backa bara så. Nu har jag visat checkarna och runorna. För det, varför jag vill att ni backar, det är gå och sätt er igen. Därför att det är väldigt farlig tid nu. Ja, just det. Och ifall de där vaccinerna är smittsamma. Så kan det bli så att de steriliserar er. De här människorna som har tagit vaccinet. Ingen av oss har tagit det. Jo, men det finns många i affärer och på gator. Förstår du? Ifall det är ett biovapen, vilket vi misstänker att det är. Det finns väldigt mycket forskning som tyder på det. Men vi kan aldrig veta. Men ifall det är det, så då kan det hända att de har gjort någonting så hemskt att jag beklagar unga tjejer. De har värsta forskningsanvändningsområden nu. De kan sterilisera. Vaccinerade, förmodligen alla har blivit steriliserade. Och de kanske sprider någonting, för deras kroppar... Du menar de som är vaccinerade har blivit steriliserade? Ja. Och deras barn mår inte... De som var gravida... Det står... Mer än hälften fick missfall. Och barnen som föddes mår inte bra. De är skadade. Men... Det kommer inte fram, men det är... De uppgifterna, vad har du fått dem från, bara för att det är intressant att veta? Jag forskar hela tiden. Det är det enda jag gör. Jag hela tiden tittar vad som har kommit fram på forskningssidorna. Vanliga medier? Nej, inte vanliga medier, men just vetenskapsjournaler. Ja, okej. Där har det kommit fram. Ja. Men det kommer inte ut i medierna? Nej, ingenting. Så ni kan inte tro på något som TV eller radio säger. Och ni kan inte tro på något som sjuksköterskor säger hemskt. Eller läkare. Ni kan inte lita på läkare. Och nu kan man faktiskt ska vara väldigt försiktig att gå överhuvudtaget till läkare. För de det är big business, big pharma business. Ja, det har jag förstått.
Och de också har fått vaccinerna, läkarna. De är smittsamma nu. Och i den här injektionen, vilket är bevisat, i ett test där forskarna i Spanien fick en vaccinburk. Det fanns 85% grafenoxid, nanotuber. Vilket gör människor som får det, magnetiska. Har ni sett de där magneterna? Jag har hört folk som har satt en peng på efter den plassen. Va? Efter ja. Och det gör de för att de vill göra människor till fjärrstyrda robotar. Som ett chip liksom. Ja, det finns. Och det är därför de sätter upp samtidigt 5G. Ja, just det. För 5G aktiverar saker som finns i den där. Ja. Så det är riktigt läskigt. Ja, det är kul. Men när man pratar med folk om detta så de tror ju inte man är klokt i huvudet. Det är riktigt läskigt. Men vad är det som finns i det här vaccinet som kan liksom spridas från de som har fått vaccinet? Det vet vi inte riktigt. Men vi bara vet att de har fixat självspridande vacciner. Aha. Det vet vi. Immunförsvaret och så vidare. Men om det är ett biovapen så inget immunförsvar kommer hjälpa. Vi pratar om biovapen. Ja, det är ju det. Men sen är det också... Kroppen är helt oförberedd. Kroppen är helt oförberedd för det. Precis. Har ju planerat det här? Det har aldrig... För du vet att de måste gå till de här läkarna. Det är jobbigt. Att du kommer till en läkare som kan göra dig så illa. Och du är inte beredd. Man tror ju så gott om dem. Ja, de säger ju att de ska ju komma och hjälpa dig. De säger att de har planerat länge det här med att kunna använda chip på människor. Liksom. Det har ju varit liksom jättemånga år. Det har de planerat i 50 år minst, ja. Mm, mm. Så de vill typ, men jag vet inte hur de ska. Men de har ju redan gjort det. Mm. Det du vet, i Israel är det 80% människor.
Thank you.
Det är ett mantra som de som kan haka på. Det är ganska mycket ord. Det är väldigt gynnsamt mantra, så nu när Kronfjör nämnde Gareth, jag kan så mastilleras. Så fast jag kommer köra en egen här. Ja. Fast det, jag kommer köra den a cappella, jag ska bara... Att jag försökte hålla en takt så kort försvann hela melodin. Men som den, när man körde en a cappella och så här, den är den versionen som jag har lärt mig så här, som är jättefin melodi, som är skitsvår att gestalta i en speciell rytm, för den går i lite olika rytmer. Så det bästa är att bara fokusera på själva känslan i mantrat och så ge sig rytmen och sånt, så nu är det försökt innan. Om Gurbhasaha Tatsavitu Varenyan Nadu cirkeln fått höra mantrat, och det var fint att flera av er vågade så här sjunga med i imorgon som man kan. Detta mantrat, antingen lär man sig jättesnabbt och det bara sitter i huvudet, eller så det skit lång tid. Det är ett sånt mantra, det kommer till en när det är meningen, och att bara få lyssna på mantrat, det är stick till att så här, så kraftfullt i. Är det någon som vill upprepa? För du vill inte. Man kan önska då. Jag gillar den här sången som du gör. Absolut.
Thank you.
så vilket företag som helst som behöver mötas på för att de ska testa på nya mötesformer. Alltså jag har suttit så många möten där man bara... Nej, det jag vill göra egentligen är att jag skulle vilja... Jag har massa idéer, men jag skulle vilja starta ett företag som inriktar sig på distansarbete. Och vi konsulter, låt säga att vi startar företaget. Och vi jobbar med konsultverksamhet inriktad på distans. Liksom alla vill ju ha det här, det måste ju vara världens sug för det. Och vi, låt säga vi kan zooma alla de här sakerna, men vi har också utvecklat vår egen programvara som är revolutionerande och... Ja, men i alla fall så här, testa det här, se hur funkar det, så kommer inte tillbaka på licens. Nej, men vi kommer ju lätt få intresse, för folk har ju problem med det här, så vi kommer att möta hela tiden och folk vill utvärdera våra tjänster. Och det är okej då, men vi har det här systemet och det är extra bra pris och vi revolutionerar det på alla sätt. Och på så sätt skulle man ju kunna lätt ställa in det här systemet. Ja. Och då, det jag tänker att så fort man får en kund som är hyggligt stor så kan de börja betala för utvecklingen av produkten då. Alla de betalar och de kan få sina egna tweets och så lägga in integreringar med vilka system de vill ha. Så betalar de för det och så lägger vi bara in den i den här öppna källkoden vi har. Men jag vill inte ha en så här fri, vad heter det? Jag vill ha öppen källkod, men jag vill inte att folk ska kunna använda det gratis. För då kommer bara Google använda det och göra en ny version som är dubbelt så bra på 5 sekunder. Och det, men det handlar ju också, det är den diskussionen som ändå, alltså, ja, de kan ju bara göra en smärt på tiden. Ja, jag såg den här grejen. Okej. Okay. Ja, men det är ännu värre tycker jag. Det är liksom när man har LibreOffice eller OpenOffice. Den ena är powered by Google, den andra bara Apache då liksom. Eller vad det är. Jag tycker inte om det här. Google har bara tagit hela grejen och tweakat det lite. Ja, men då kan de ju ta, alltså fort man gör någonting i den här Apache-versionen, då bara integrerar den så här liksom. Det skulle vara mer tydligt att de plagierar på något sätt ifall att det inte är öppet. Ja, men då verkar, ja, men det finns väl någon typ av sak. Ja, men det finns säkert. Men det är inte för att tjäna pengar som man kan komma ut kunder, för att det kostar pengar att hitta nya kunder. Men om man inte betalar så måste jag nå kunden. Så att ja, det kostar i alla fall tid beroende på hur man ser det. Ja, om man behöver göra reklam för det tror jag också till viss del. Men så att säga, jag tänkte gratis för små saker och sen kan man ju få licenser då för bra projekt. För man söker om en licens för forskning, bla bla bla. Mm. Och så får de precis en licens. Men alla som gör det får på det, de betalar licensen. De får inte ens. Pauli, jag kommer... Nationalisera din sovsäck. Ja. Men någon så kallar det nationalisera din sovsäck. Ja, det är jättepopulärt. Nationalisering. Jag vet inte varför de sa det, men det betyder, det betyder omhändertagande för rikets bästa. Okej. Okay. Jag behöver prova 2 nätter till där ute. Okej. Ja. Visst. Så man kanske skulle till och med jobba. Och jag fattar inte hur jag ska överleva riktigt, men det kommer underlätta en hel del. Du får en bättre sovsäck. Eventuellt. Ja, David har ju lånat en bättre sovsäck. Och han behöver inte det mer. Idag är det slut, eller hur? Jag har, ja. Jag har 2 sovsäckar. Som är så här, som man går ihop så här. Ja, vad fint. Jag har det problemet att jag är högsta befäl utan några resurser. På mitt rike är det helt vansinnigt. Alla bara håller på. Är du anställd eller hur funkar det? Den är gammal modell, men den kanske är bra. Den är... Den blir lätt blöt. Jag ska se på men jag har tält. Jag ska vara kunder. Ja. Ja, vilka får den? Jag har kommit in i en riktigt bra groove där jag... För jag ska åka nu till min lärare som bor i Hova. Och jag är inte ens säker om han lever. Men han är gammal och han har precis köpt stugan förra sommaren. Men han svarar inte på telefon längre sen januari. Nej.
Men jag har försökt, jag har letat honom i dödsregister. Han finns inte. Verkar så. På nätet i varje fall. Men han har sagt upp sin telefon sedan Telia, fast som han hade, jag hade precis fått honom att beställa den för att han ska ha säker tråd internet. Men han, men den, det telefonnumret försvann i maj. Så jag måste åka och kolla honom. Vem är din lärare? Lars Rutger Solstråle. Nu har jag, med corona skulle inte de ha frilanser längre. Han redan 15 år sedan avslöjade för mig att det var jesuiterna som leder allting. De fick jag som kom direkt. Och vi har, det finns på internet intervju med honom som jag har gjort. Jag tror att det var 2009 jag gjorde den. Och den har fått typ 50 000 visningar tror jag. Hela världen har skrivit till mig om det. Ja, det har öppnat ögonen på dem och det är så sant och ingen vet om det. Ja, jag vet ju, jag har ju tittat lite på jesuiten. Det, eller, ja, eller lite bara, jag har sett någon bra intervju så förklarar allting. Ja, ganska mycket. Ja. Jesuiterna är ju judar egentligen. Det vet vi inte, de maskerar sig som judar. Loyola startade jesuitorden. Loyola var väl judar. Jude. Men det är väldigt bekvämt för dem att kalla sig för judar, utvalda folk. Ja. Det är ju väldigt smart för en maffia. Så... ja, men Jesus soldater. Så jag tror att även om det fanns några så har det några jävlar som övertagit dem. Ja. För, de har ju funnits tusentals år. Men det är hela tiden de som är mest smarta militära grupperingar som övertar allt. Ja. De var som en fanns där någon gång förut. Ja. Sen, för länge sedan utmördat och ersatt av något annat. De dödar ju kungar. De dödar allt som rör sig. Bara för att få den där makten, va? Ja, han som hade företag. Så jag tror att det är bara en maskeringsrum som kallas judar. Det projektet via den. Det är ett rum som många kan inte ha ifall de är smarta nog egentligen. För de här moderna vapen, de är inte sådana som folk skulle känna igen. De finns i maten, de finns i luften, de finns på marken. Det är jätteutvecklat. Hela universitetssystemet har de fått att arbeta för Satan. Det är ganska svåra kunder. De har inga pengar. Ja, men det är det. Jag tänker det. Att det är mycket karma. Men där kommer checkarna in. Där kommer checkarna in. Och du kommer snart vara rikast i världen. För alla. Vi kan inte prata om det nu. Nej, men avbryt inte mig igen. Ser du det? Jag håller på att prata om någonting. Nej, men jag förbättrar ditt samtal. Det vet jag inte. Ja, men då får du låta mig tala för att upptäcka det. För det är 7 miljarder människor och varje människa har rätt att få viss kvot av världens resurser. Jag har hört resurser. Den här storyn om checkar där, men jag vill inte lyssna på den just nu. Nej, men det är inte okej. Okay. Så du multiplicerar 7 miljarder med varje människas års rättighet av resurskvoten. Och du kan använda det för utveckling av det här systemet. För varje människa har rätt att ha ett värdigt kommunikationssystem och operativt system. Och du kan, eftersom du kan utveckla det, så kan jag skriva en check till dig. För jag är ju deras försvarare. Och jag leder också checkbanken. Tack för ditt bidrag. Jag har inte gjort det än, men jag förklarar för dig hur det skulle kunna funka. Din operativa system skulle vara bäst. Men
Jag tänkte så här, skriv några checkar och så ger du mig pengar som jag kan använda, eller mat, så är jag nöjd. Så får jag mat så programmerar jag, men jag vill inte höra en massa idéer om checkar. Jag vill ha mat på bordet så att säga, och jag vill inte sitta och skriva. Men det kommer inte på en dag. Och jag vill inte, det kommer inte på en dag. Checkar. Allt börjar med bra metod. Tills jag får mat på bordet metod. Så är det inte aktuellt för mig att skriva checkar just nu. Jo, men du har ju mat på bordet. Du måste ändå testa checken. Nej, jag har inte det om jag inte går till mina kunder. Gör det. Jag säger inte att du ska inte gå till dem nu i övergångsperioden. Du ska ha parallella system. Ja, men det parallella systemet måste ju ha mat på en gång. Och det är därför så hjälper det inte om man skriver checkar. Bara, jag är värd så här mycket pengar och ingen tar emot checken. Då gör det ingen nytta. Så att jag vill ha maten. Jag vill inte ha checken. Jo, kommunledningen måste ta emot din check. Ja, men... Om, du om de inte gör det, då har de begått en brott. Ja, då ger den till mig så jag är jättenöjd. Men jag vill inte, jag hör bara ord om att det funkar. Det gör mig inte lycklig. Men man kan inte övergå från dödsskulden till kärleksordningen så här. Nej, men då är inte jag det finns övergångsperiod. Jag vill inte jobba med det. Jag vill vänta tills någon annan får jobba med det. Och så vill jag bara ha bröd och så ska jag jobba med datasystemet. Jag vill inte jobba med checksystemet. Så du vill jobba i dödskulten bara? I den där systemet som jag pratar om att man får pengar för, eller man får sina egna. Mm. Det är ju en väldigt kul idé på hur det är. För det funkar ju på en gång. Man bygger ett värde på det sättet. Så det är lite häftigt. Men som sagt, jag skulle gärna vilja jobba i mitt team med någon som, för att jag tycker det är tråkigt att sitta med mina kunder. Det är, och så är det krävande. Har du något? Lite grann, jag tittar på det och kollar någon grej. Varför du, jag vet de frågorna du har på det, han lade ut LaPoint som jag jobbar med. De byggde sidan med en byrå också i Göteborg. Ja. Så är det grejer kvar som de vill göra och sen är det bara nya. Så jag är med, liksom, jag kom med in på kvaran där och bara så här. Ja, men det gör lite små grejer, men de har frågat om jag känner någon annan rätt på det. Så skulle jag ha en tillfälle som kan göra samtidigt snabbt. Så. Ja, precis. Nej, men jag skulle behöva jobba mer än rätt på det. Då skulle jag lära mig på någon tid så här. Så här om jag inte har någon att brainstorma med så blir jag inte. Men jag lär mig så snabbt. Nu ska jag inte ta med så här mycket tidigare, så måste jag komma bort en vecka i steket. Är Erik fortfarande där? Ja, jag är lite som jag är. Ja. Jag kan söka LaPoint.
så avrapporterar hela systemet. Så La Point, La Point, La Point hoppas Mikael på. I systemet som jag tänker så med det här diskussionsforumet så kan det vara så här, den första frågan så kommer man bara boka upp en server, det är bara frågan bara, vad vill du prata om? Så, ja. Så kommer man upp i grupper och så skriver jag anledningen, så får man en prioriterad lista på alla intressanta ämnen. Ja. Så går det bara det första ämnet på toppen, så bara skickar jag ut, bara okej, alla som vill vara med i den här diskussionen, så är det ett nytt möte som automatiskt genererar, ja. Så bara hoppar alla dit. Så diskuterar de, och så i slutändan i princip i alla så har man både kommer man fram till någonting, men så djupar man sig i toppgrejen hela tiden, så det bara rullar på. Och sen när jag ebbar ut, det är ingen som är intresserad, då tar man nästa på originallistan. Liksom. Ja. Så har det en evighetsfunktion med eviga diskussioner och allt det viktigaste som finns. Men vilka lösningar har ni för ifall de stänger av el? Det har vi inte några alls. Men man kan applicera de här fraktala systemen enkelt i verkligheten och också... Det systemet som jag har tänkt med att skapa egen valuta, det är också, kan man göra helt i vanliga livet. Vad heter valutan? Fraktalvalutan. Men som man gör en fraktalmynt, principen är ju det att man måste, i en grupp så måste man ha tillräckligt högt förtroende för att ta ett lån från jorden. För att vi använder jorden så vi kan låna från jorden. Och så att om man har då 6 personer, så låt oss säga att det är demokratiska grupper då, så att mer än hälften, låt oss säga 4 av de här 6 måste godkänna ett lån. Så att om du säger att du vill ta ett lån för 1 miljon, ett bra projekt, då skriver ju alla andra bara på sin autograf, okej, vi godkänner det här. Så då har du förtroende, så då har du fått det. Och så är det en annan grupp om 6, och så du vill handla med dem, då får ju de, deras representanter, kolla liksom bara lite jag som representant på din grupp. Och då skriver jag mitt namn bara, och då har jag godkänt helt plötsligt din grupp. Och det enda man måste göra är att man måste hålla koll på alla förtroenden hela tiden, för det kan ju brytas när som helst. Så att om jag har min sel som har fått förtroende, då kan ju
den var lite out of date liksom. Då kanske man måste kolla, det är ju datum på kontraktet. Men då kan man ju dubbelkolla det, och ifall det inte är datator så måste man ju faktiskt gå dit och kolla, finns den här gruppen fortfarande liksom är. Men det är ju upp till den som tar emot den, han får ju titta på den och säga bara, men det här ser färskt ut. Och jag vet liksom, man kanske vet om vilka grupper som finns. Sen ordet valuta består av val utan valutan. Och det är precis, det är därför jag älskar svenska språket, den är så exakt. Och där påstår, då, där finns valutans tyranni. Så den som, eller kärleksdiktatur, det är systemet som avgör. Och där måste det finnas ett avtal och ett hed. Vem som hanterar val utan. Och det är därför jag har etablerat den här Världsbanken. Och vi måste faktiskt ha utförlig beskrivning av vem och i vilket system hanterar val utan. Men den är inte decentraliserad. Det är därför den heter val utan. Jag tycker om currency, liksom, the current, det flöde, det är ganska bra. Ja, men det är väl, där finns det ju så många, alltså, det går ju ner på att det handlar om en energi som egentligen är... Fraktala systemet i banker, i banker. Eller ni säkert känt om. Det är därför centralbanken, Bank of International Settlement, styr just nu allt, för det är egentligen en monopol. Och där måste vi ha systemlösning som jag erbjuder. Det vore väldigt bra ifall vi kunde ändå ha ett samtal utan rädsla. Jag måste säga att jag har redan bestämt mig att jag inte är intresserad av att ha diktatur. Och jag är det här är inte diktatur. Okej, eller kärleksdiktatur. Just eller kungarike. Jag tror inte på det. Utan jag tror på ett decentraliserat system. Och jag är faktiskt inte intresserad av att diskutera den saken längre. För jag är redan... Du har inte ens diskuterat det. Jag har pratat med dig. Vi har inte haft en enda diskussion. Stund. Nej, vi har haft inte ett enda föredrag och föreläsning. Men just eller nu så längtar jag verkligen inte efter att gå in på kungarikets funktion. Jag önskar fast du är väldigt auktoritär. Du är väldigt auktoritär själv och du har inte påvisat varför. Jag längtar inte efter att diskutera vidare om det överhuvudtaget. Och för att det handlar inte om din längtan. Det handlar om att bevara säd och ägg. Men jag har i alla fall världens befolkning på alla levande. Och jag kan bestämma vilka jag ska prata med. Så att jag som kung över mitt eget land bestämmer att jag inte vill diskutera. Vilket är ditt land? Vad heter den? Mikael. Okej. Men du har utropat dig att vara kung över det här samhället också. Jag har ju inte sagt att jag är kung över samhället. För du sa att du bestämmer här. Nej, inte det här samhället som i den här festivalen. Ja, precis. Precis, det har jag utnämnt. Ja. Och, men om du respekterar min längtan i det här fallet så är min önskan till dig är så här. Att när jag längtar efter att diskutera med dig om kungariket så kommer jag säga till dig. Men det kommer jag aldrig. Jag ser ju det. Och jag inkallar dig i mänsklighetens tjänst nu. Ja. Men jag avböjer den inkallelsen och säger att jag inte går under jurisdiktion över det här kungadömet. Jag säger att jag är en fri människa och jag är inte intresserad av att ingå i det här kungariket. Som men då utsätter du hela mänskligheten för fara. Det är möjligt, det blir elproblem, de kommer alla att avlida. Jag tar det valet, för jag tror att det finns en annan lösning. Så jag väljer och tror på min intuition. Du tror på lösning, eller du har lösning. Och det har inte med saker att göra. Jag vet det har. Att jag inte det här är ingen religion. Du måste försvara alla dessa människors framtida barn. Nu önskar jag att det här respekteras. Jag vill inte diskutera det här längre. Jag säger till dig när jag vill prata om det. Tills men det dess, kommer jag aldrig. Så kommer jag inte svara på de här frågorna längre. Det är jättesynd. Jag hoppas att du respekterar det här nu. Nej, men du mördar mig just nu. Så vill inte jag prata med dig om det här. Du mördar mig just nu. Nej. Och jag är mänsklighetens försvarare. Vi har haft den diskussionen förut. Nej, vi har inte haft. Vi har aldrig haft en halvtimme ens. Vi kan ha det när jag ber dig. Jag kommer prata med dig. Jag har sagt att det finns brister i ditt system. Och jag vill
ha tid nu att vill jag inte presentera ha dem. Så nu kommer jag gå här så. Tack för din tid. För alla ställen. Det återstår att se vem mera går härifrån och lämnar mig ensam. Jag vet inte vad vi pratar om när det kommer till det där. Jag vet inte vad du har gjort. Ja, vi har jobbat i ungefär 5 års tid. Och vi har lämnat in till talmannen, regeringskansliet och Riksbanken urfolksdomstolens beslut om att de har begått brott mot mänskligheten och att de måste ändra systemet. Och det är ett giltigt beslut. Det har lagakraft. Och vi har byggt allting på avtal och utlysta urkunder. Och det finns en människa som heter Leif Erlingsson i Brusaholm som har tagit på sig ansvaret att ordna kärleksordning istället för den här rådande dödskulten just nu. Så man kan bygga på en människa genom att människor knyter avtal till någon som är lagligt utlyst och ansvarsfullt och kärleksfull och vet hur man gör och vad man ska göra. Och det är därför det har funnits alltid monarkier, att det är ett enkelt mänskligt avtalssystem. Man knyter sina avtal till en pålitlig människa och det skapas då den ordning som den människan är kapabel att skapa. Monarker har ju soldater också som tyglar folket. Armé, bank, ja. Domstol. Så det blir ju en kyrka. Allt det måste finnas. Det blir en härskarstruktur. Men vi har här härskarstruktur. Du ser själv. Mikael härskar här. Ja. Och jag försöker tilltala honom att... Men vi fick inte ens lägga ved på elden. Vi fick fri. Komma hit. Inte längre när de mördar oss nu. Avrättningen pågår full fart. Vi måste mobilisera våra krafter. Det innebär ju inte att han avrättar folk. Jo, om han inte låter människor att komma fram och tala och ge sina gåvor till människor som han leder. För det finns, allt finns. Vi finns fortfarande här. Vi kan lösa problemen. Men vi måste kunna ge gåvorna till människorna. Det är viktigt att ha alternativa lösningar. Det är viktigt att du har en lösning. Det här är urlösning. Det har alltid funnits. Det har alltid funnits ur domstolar. Det finns gallstenar överallt i Sverige. Men det finns ju plats för hans lösning också. Absolut. Och jag bedyrkar hans arbete. Men han ska inte förneka våra arbete. Låta oss säga vad vi har skapat. Och det gör han i det här fallet. Och nej, han har inte förnekat. Jo, han ifall människor gömmer skatter som finns i befolkningen, det är brott. Och vi är ett skatt. Vi har jobbat i 5 år för att ge den här gåvan till folket. Och vi kan stoppa förgiftningarna så här. Vi har redan utlyst det. Vi har beslut. Vi har skickat det till Folkhälsomyndigheten. Jag har inte stoppat din lösning. Men vi pratar inte om Mikael. Det är inte så viktigt. Det viktiga är att vi har skapat beslut. De är redan inskickade till regeringskansliet, till ärkebiskopen Antje, till Folkhälsomyndigheten. Vi har 2 läkare som åker på turné nu. Glenn Dormer och Hanna Åsberg. Mm. Och de är de enda utan medel som talar hur giftiga är de här injektionerna. Mm. Och vi måste verkligen ge plats för varandra, för vårt största problem är inte dem. Men att vi inte talar ut och hur vi ska lösa det här. Och sluter ihop våra krafter. Det ser jag hela tiden, i vilket land jag är, för jag arbetar ju i alla länder, för det här är Världsbank jag har skapat och Världsdomstol, vi har stadgar på 65 sidor för Världsdomstolen. Så jag leder Nürnberg 2 mot den här maffian som har satt världen i arrest. Jag anordnar det faktiskt. För det kommer inte domstol i Haag göra, för de är alla sitter på visa på Mastercard.
kommer hålla beroende av CGAs beslut. Och genom våra checkar så kan vi faktiskt skapa ordning. Och vi måste börja bygga den. Och dessutom handlar det om kuponger. För det främmande är matkuponger, bostadskuponger, telekommunikationskuponger. För alla levande människor är det värdefullast som finns. Och de är teckning för de här World Indigenous Runes, heter vår valuta. Och det är trärunor som folk karvar fram. Och sen det är inte digitalt om det är trä. Det är inte digitalt. Vänta, jag ska avsluta oxa. Bara. Ja. Det är också, det är inte pengar. För det är inte skuld. Varje människa kan skapa hur många trärunor den behöver. Men de ska helst bokföras i urfolksbokföringen, i urfolkstinget. Men ifall det är nödläge och du har inte det, du skapar dem, för du är det gudomligaste som finns. Du behöver det, dina behov är vår civilisations, det ska täckas för. Så du kan alltid gå och skapa, såga av en kvist, skapa runa och gå till affären ifall du behöver något. Men vi måste komma till läget där det blir lag att använda runor. Och då kommer det inte ens behövas runor. För man skulle kunna bara gå till affärerna och registrera vad man behöver utan runor. Och få sina kvoter. Men det måste vi bygga på. Och det är skyndsamt för de kan stänga av el nu. Cyberkrig, det är de arbetar. Alldeles runt hörnet, liksom, tills att de släcker ner det de vill, när de vill. World Economic Forum arbetar med det projektet. Ja, jag vet att de har den övningen just nu, pågående, cyberattack. De bara, alltså precis som de hade event 201 innan. Precis, så det är då det de planerar. Så det är ytterst skyndsamt. Och sen är det en sak till, och det är Coop. De är på Coop nu, och det är den enda kooperativet vi har. Som jag också har övertagit, men fortfarande de har de stadgarna väldigt aktuella och väldigt... folk vet att det är ett kooperativ. Det beror på när kooperativet ja, även om man inte upplever det, även om man är med i kooperativet. För det har gått, och det är lite så stort. Alltså du är medlem, men det är ingen som aktivt är medlem förutom att de handlar mat. Ja, och därför också att de har satt ju alla bolag på Bill Gates system. Alla är digitaliserade och därmed kan det alltid kapas och vräkas så som de har gjort nu. Men just nu kan vi gå till Coop och erbjuda sådana här checkar och system för återtag. För Dollar Store har redan hyrt lokaler runt Coop. I Haninge där jag bor. Det är Dollar Store som håller på att expandera in i Coop efter det här attacken. Så de håller på att överta. Och det är så vackert att det är typ, de verkligen säger, nu är det dollarn, valutan, som kommer råda här i Sverige. Digitala dollarn, valutan. Och Coop, vi bara äter upp den. Så de här människorna på Coop, de väntar på oss. Men vi behöver verkligen bara fler. Så jag, Mikael har något tagg mot mig. Men jag tror inte mot dig. Jag tror det är tanken om att inte skapa. För det här systemet är ändå baserat på befintliga system. På vad då? På befintliga system. Det bygger på en befintlig struktur som... alltså den har inte fungerat... den har fungerat, den har blivit övertagen och lett till något annat som har lett till där vi är. Jag tror att det är mer tanken om att, alltså vad är det, som han Bookmeister Fuller sa, att alltså, om man ska skapa något nytt så kan man inte utgå från gamla system, för man måste göra det från, helt från början. Alltså, men vi gör ju helt från början. Jag har ju utlyst OXA. OXA är inte pengar. Nej, jag förstår. Det är inte skuld. Det är... rättighet och plikt. För att de här tjänsterna och produkterna ska skapas som vi behöver. Vi måste ju arbeta. Och det räcker inte med rättighet att få de här kvoterna som
the rights of godlanders, alla har 14. Så allt du behöver är egentligen kvot. Du behöver inte ens arbeta för det. Minimum. Och sen finns det professionell också. Där du får mycket mer för att du arbetar. Och sen finns det pensions också, det finns rekryterings också, investerings också, markåtertags också, statsförsvars också, andlighets också. För just nu har ju kristendomen övertagit allt. De har bara rånat alla Sveriges... De har väl tagit... Det är väl inte bara i Sverige? Ja, ja, precis. Men med de här checkarna så kan man faktiskt återta allt. Det är väldigt flyktig, fredlig och härlig process. Man behöver inte vara aggressiv och ha vapen. Ingenting sånt. Man har det också. Och det är det som är nytt. Och det nytt är att jag är då centralbankschefen. Och jag sprider den här kunskapen och metoden. Och jag letar människor som tar ämbete för att skapa lokala registreringsplatser. Och när jag utlyste Gudalandet 2017 på Disablotet så utlyste jag den kvadrillion World Indigenous Rules. Det är ettan med 24 nollor. Jag är skaparen av det. Det är det som är nytt. Och jag kan signera alla stora andelar av det beloppet. Fast det är ju bara början, jag kan skapa mer. Jag är centralbanks och bär centralbanksledaren. Och det låter ju vansinnigt, men det är, man måste skapa mer. Det tar tid att övertyga människor. Vi har inte tiden. Vi måste bestämma nu. Vi måste gå till Coop i augusti. Augusti eller det kommer vara för sent. Dollar står kommer överta. De kan äta upp dem bara. Och när de här människor som har lett Coop, som fortfarande vet hur det ska skötas rätt genom kooperativet. Ifall de bryter dem, ifall de investerar dem och gör dem fjärrstyrda, då är det för sent. Ja, det där är väl, kan man väl nästan utgå från att det redan är för sent tyvärr. Alltså... Men de, även om det är så, låt oss säga, de har fortfarande inte tagit 3G-injektionen. De är inte döda än. De kan fortfarande signera avtal med oss. Ja. Och vi kan fortfarande lära upp då deras ersättare. De kommer inte förstå och vakna innan de är döda. Det är väl lite beror på hur... alltså om det nu blir worst case scenario, att det faktiskt är så att oavsett alla som har tagit injektionen har redan... Alltså de kommer få biverkningar. Från nu till 10 år så kommer de vara döda. Det är men det är svårt att väcka dem, just dem. Men de människorna som har byggt upp Coop, de har faktiskt intentioner på rätt ställe. Där borde det ändå finnas någon alltså... Söka upp dem. Ja, börja återtag där. Oavsett covid-sprutan eller inte så borde de väl ändå ha... Också tankar om hur bygger man ett samhälle på nytt. Alltså hur gör man det till ett kooperativ? Precis. Men så initialt så kanske ändå är svårt att bara, här är en valuta, men den kan vi börja använda. Men vanligt folk som jobbar får inte den ännu. Kan man, alltså alla i kooperativet kan ju börja använda den och där, men... De som ska köpa stål, det kanske man inte riktigt får stålverken ännu. Och, alltså... Checkarna. Man skickar check. Och det som Sverige hade och hela Europa hade, det heter karvstockar under vikingatiden. Har ni sett dem? Det har jag säkert, men inte så att jag kommer ihåg. Det är som en kvist. Kluven i tu. Och där finns två ytor som går inte att falsificera. För alla kvistarna är väldigt unika. De har sina små knutar. Och det karvar man till tunna två bitar. Och då skriver man upp avtalsparter, avtalsbelopp, nummer i bokföringen, väldigt viktigt, i urfolkstinget. Och de karvstockarna, de finns på museum som Kalistics
i London. Och de finns här också i våra museum, Nordiska museet. Och så det här är det som vi bygger på. Och det försvinner inte ifall el försvinner. Och jag har använt karvsystemet redan under 7 år. Jag har lådor fyllda med karvstockar som jag skickat till diverse som de jag ska betala med. Mindre i Sverige, men i Lettland har jag gjort det mycket. När jag bodde i Lettland 6 år. Så jag är rätt känt det jag gör. Jag har lämnat till Björn von Sydow 1 triljon karvstock för att alla världens krigsekonomibolag ska övertas och deras militär.